ringer vi ljudet. Bra. Låter den tugga klart? Hon går in i ligg igen där. Jättebra. Ja, det blir lite sitt. Ska vi se om hon lägger sig igen. Nu pratar jag. Vänta ute. Vänta på henne. Måste erbjuda beteendet. Där ja. Bra. Vänta tills hon erbjuder beteendet. Vänta ute henne. Får en puss också. Och där. DJ, bra DJ. Säger innan hon lägger sig. Ligg. Ja. Du kan bara säga ljudet nu. Du behöver inte ens... Du behöver inte ens... Nu kan du bara säga namn, ordet ligg. Ligg. Precis. För du vet att hon kommer lägga sig varje gång. Ligg. Så då kommer hon associera ordet ligg med lägga sig. Ligg.